Oj, när? De går på koppen säkert. Jag är vid koppen säkert. Det var därför. Där, ja. Så breakar honom. Det är en det, men det finns fler. Så breakar en till där inne. Kan de köpa en loadout? Jag köper en loadout. Ah, pengarna! Men ni var ju så jävla sega så jag köpte en UAV istället. Vi pushar dem eller? Ja, jag har skjutit slut på all min ammo nu. Men okej. Kolla här. Där är de. Oj, de är ju tre där inne. Det borde jag ha köpt en loadout istället tycker jag. Där! Jag vet inte vad fan han hade. Bakom dig! Bakom dig! Tog honom! Jag har ingen ammo. Jag är död. Vänster! On one shot. Ja, jag har ingen ammo nu. Jag är downad. Jag är en kvar. Han executar mig. Det gjorde han inte! Fan, vilken tur att han gjorde det! wow. Vilken idiot! Fan. Här inne ligger också Johannes. När han var bakom dig och jag var gasad. Vet du hur sjukt det var att jag räddade dig där eller? Nej, men väldigt sjukt. Men ja, det är lite folk. Setting AT mine. Nu kommer en motorcykel. Han droppade, han drev oss nära. Han är i den här lilla skjulet. Först honom, vilket av dem här? Det är mig. Nej, han är här! Han död, till mig. Enemy UAV overhead! Är han på mig? Han är bakom den här lastbilen. Här också. Setting AT mine. Alltså jag är så dålig. Ja, han dödade mig. Han kommer ut nu. Han är på baksidan av det här skjulet. Sounds incoming. Grymt. I am good. Tack. Och så tar det Ghost nu då. De hoppar okay. Hit, de hoppar hit. Med på det taket, kuken. Ah, ja. Japp, de tittar på oss. Jag försöker ta mig upp. Fuck. Aj. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Om du bara kan täcka. Jag kan inte täcka nu. Perfekt. Jag är inne i huset, jag försöker ta mig upp på taket. Ja, jag tror inte att de har pushat, men jag är inte säker. Oj, vi måste över här nu. Han är död. Bra, det var flera, det var mer än en. Han är ju lim. Ah, han är här i huset! Oh shit, fuck, jag är nere igen. Han är död. Var det någon mer eller? Jag såg bara en där inne, men han hade ju två polare som var fan. Var han i ljuset? Han var ju duktig så. Ja, det var inte han, jag tog hand om. Your teammate is sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Nej. Teammate redeploying to the AR. Kolla på den här killen! Jag behöver bara. Jag har en Blackbox till. Okej, bra. En M2. Är det bra den, eller? Ja. Armor, go get it. Supply box här, vad... Du kan öppna det då, så får du ett loot. Jag insåg det. Vänta, nej, det här går inte. Nej, wow. Jag tror att jag har fått ner honom kanske så att han är för långt ner nu. Har du en precis framför dig? Ja. Nice. Men han är här ju. Han är breakout. Han är one shot. Han tar shopper. Jag är kär. Jag. Ja, han är på dig. Ja, jag vet. Jag downar en, men det är ju många här ju. Det är en här, Mark! Han är precis framför dig! Jag vet. Han springer runt, Han springer här nu. En till! Jag är utanför combat area. En down! Han på mig! Jag behöver hjälp!
Bra. Grymt. Okej, jag åker och tar uppdraget då. Ja, gör det. Vad sa du? Kan man kan måla gubbar här. Är han på koppen? Ja, han är i koppen. Han är på koppen. Han är broken. Han kommer dö nu. Ah, okej, skit igenom. Flera där inne, där inne. Stand by for coordinates. Okej. En död. Inte mitt, där. Där, där! Där, där, där. Läkt. Här, nära. Här. Han är skadad som fan. Det är folk här på de här husen här på den blå ping, orange. Yes, jag går in här. Det var jag som stannade. Oh shit. Här är vi inne, men det är knappt. Mm, men det är också dåligt läge. Det är ju någon jävel bakom oss i gasen någonstans. Ja. Mm. Eller? Åh, oh, jag blir skjut! Fan, jag får husen. Där, där! En död. Flera där hållet, där. Okej. Där, kom mig! Flera där hållet, flera där från husen. Ja. Team wipe. Ja. Exakt, ja, därifrån. Som ser på baksidan som mark. Okej. I am real man. Det är folk här. Vart då? På mig. Åh, jag är så jävla nära död. De hade minerat hela stället. Okej. Ja, han är i garaget här nu. Okej. Okay. Du har kontakt. I will take real. Oj, de kastar granater på mig där uppe på. What the fuck? En var på granat taket. Ja, en var på det här taket. Oh, jag var med en pissiga jävla shotgun alltså. Jag har också en shot. Det är jag som höll det igång. Kom bil! Och då sa han, det är jag som... Bil! Vad är då bil? Jag heter en selfless. Jag är här borta vid uppdrag. Ah, missar mig inte, mate. Åh nej! Han är arg! Åh, vände! Han vände! Varför är det ett lag som pushar mig? Vad fan är det som händer? Vad är det? Vad är det? Åh, kan jag köpa runt? Vad är det jag gör då? Jag kör det igen, jag kör det igen. Fan vad arg han var, what the fuck? Va? Bra, jag sköt den, vi dampar. Tick, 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 tick. Aj, jag brinner. Japp. Han är rätt, du är rättad. Ja, de restade också innan. Jag plejtar, ta bort plejts, farsan om du har. Ja. Älskar jag. Vet du vart de är? Är de ute eller? Jag tror de... Ja, kanske. Eller är uppe bredvid oss. Eller i trappen, jag vet inte. Fan, alltså. Min fart i trappan. Någon hostar, någon hostar. Nej, alla är ghost. Jag ligger i barnsängen. Mm. Det där lät opassande. Orimligt att du har sprayat dina gubbar så högt upp på... Nej, för att man står ju alltid i sängen när man gömmer sig längre. Jag kunde ta hans grejer. Jag har gasmask också. Ja, det är ju bra för dig. Det är sämre för oss. Ja, jag har noll plats. Ligger där. Armor, go get it. Här är två. Många har du, farsan? Ja, de är ju på. Jag har den över. Ta en till. Åh, här kommer de springande! Jag såg en springa mot oss härifrån. Åh, jag kommer till! Fast han är död. Nej, bara lite nere. Okej, han var till en bäst. Han kommer in nu, han kommer in! Oj, det är en till, sen. Det är en till, det är en till, det är en till! Jag kan inte ladda om, för att ni... Fan, här kommer han nu! Han går inte bakom. Oh my fucking god, vad har han nu då? Du är död nu. Jag vet. 9 enemies are still active. Hunt them down.
En dörr. Åh, vi måste in! Precision. Det var uppifrån, hörde du? Åh, det smakar! Elin. Lykt. Han var här uppe, du sa det va? En av dem. Här igen! Marken! Okej, här. Ah, panik! Should head for safe zone. Tack. Tack. En down. Två down. Det är en här på marken. Tim. Det är en kvar här inne. Det är den sista killen. Han är där. Jag är liping honom. Winning! Oh my god! Oh my god, hur vann vi det där? Jävlar, det var skit. Vi borde verkligen ta det. Jävlar, vad skit. Grattis, farsan. Första vinsten. Ja. Tack. Men, ja. En vinst är en vinst. Kul att få vara med. Oh, jävlar. Ja, en vinst är en vinst då. Hur fan hade han så mycket hälsa kvar, den killen som live-pingar? Jag trodde han skulle vara soft, liksom. Nej, jag hade inte skjutit någonting på honom. Nej. Jag kom i en annan killes rygg och så dödade jag honom, så blev det teamwipe. Och då trodde jag att de andra inte var där. Sen så bara klev han fram bakom hörnet och bara stod där. Jag vet, han hade typ stått och